Den där rösten som har gjort Uno Svenningsson så otroligt folkkär. Skönt att han håller fast vid den. Välkommen hit. Hej. Tack, tack. Låt från den senaste plattan. Ja. Du pratade precis innan så nämnde vi här att du skriver inte själv den här gången. Hur många har haft med dig att skriva den här låten? På den här är det jag. Musiken är gjord av mig och Jan och Per Nordring. De var bassist och trummis i fredag när det begav sig. Och sen texten är skriven av Sören Olsson och Anders Jakobsson. Så det är fem stycken som har skrivit den? Ja. Men hur går det? Är bra ändå. Hur ska du vara att skriva själv? Ja, men jag bestämde mig för att göra en sån här co-writing-platta då, på grund av att komma utanför ramen lite grann. Och se om man kan hitta ett annat stuk på skriveriet. Om man säger så. Du har ju en stor publik som gillar det du har gjort. Du återkommer med plattor. Men det är 4 år sedan sist. Ja, det är det. Måste man inte leverera oftare? Jo, egentligen. Vad har du gjort? Det kom fast en platta emellan. Det gjorde det. Den här sången för december. Ja. Med Irma Schultz. Ja, men man tänker det rena solo-grejer. Ja. Har du knåpat på den här så här länge då? Eller hur funkar det? Den har varit klar egentligen i ett halvår säkert. Men det har varit lite osäkert på när den ska släppas bara. Mm. Men jag är lite lat mellan varandra. Det är det handlar om. Ja, livet är inte bara musik. Ja, jag såg att Staffan Hansson också har skrivit en del tillsammans med dig. Ja. Vad gjorde att ni fann varandra i soundet? Så att säga? Vi träffades en gång på en station någonstans som det var i Göteborg tror jag. Och då började vi liksom så att fröra och började prata lite grann om det. Sen tror jag det var på skivbolaget. De föste ihop oss första gången inför den här sången för december. Mm. Du är inte bara folkkär artist, du är pappa med och Ajman. Bor på gården utanför Stenungsund på Västkusten. Vad gör du på dagarna? Hur ser en dag ut för dig? I och med att man reser så mycket, vi har två hus som är 100 år gamla så att det blir en hel del. Men då går det väl inte att vara lat? Nej, men det är sånt. Det går bra att spicka och såga lite. Är du händig? Fixar du mycket? Jag är ju bonnapojk så att man har inte tömmen helt mitt i alla fall. Nej, vad gör du helst? För man har ju, jag vet hur det är. Jag vet vad man gör helst ju. Något. Nej, men snickra lite. Om någonting går sönder blir man glad. Mm. Det är så? Ja. Men har du just under den här perioden då, de här 4 år, nu var det med Irma Schultz också som du gjorde den här låten. Men just åka ut på spelningar och så, blir det mycket turnerande ändå? Eller är det mest småspelningar? Det blir när det gäller den här skivan så kommer det nog bli en turné januari februari tror jag. Mm. Men man spelar ju ständigt. Vi gör så här för typ 5-6 spelningar i månaden ungefär. Och då är det lite blandat gästinhopp och lite företagsjobb och så där. Men den här packmoppe-turnén som du skriver om på din hemsida. Vad Den ni faktiskt är åkte runt på packmoppe. Ja, visst. Vi åkte 60 mil i år tror jag på moppe. Som längst var det väl 8-9 mil mellan spelningarna. Och varför har ni valt att göra på det sättet? Ja, det är ju Göran Sommer som startade ju det i början på 90-talet. Och sen tyckte han var lite ensamt att åka där, så att det började hänga på lite folk. Och Totta var ju med och Plura och lite allt möjligt. Är det kul eller? Det är något fruktansvärt. Blir man inte väldigt bekväm när man blir lite äldre artist? Limousin är ju lika skönt som moppen. Men du vet, du vaknar 8:30 på morgonen, tar din frukost. Sen ska du få igång moppen. Och man börjar liksom, man blir som ett barn liksom. Det är så skitkul. Är det. Så får man spela också. Och så spela på kvällen. Ja, visst. Så det är roande hela vägen? Ja, det är det. Mm. Men det blir ingen moppeturné, hoppas jag, januari, februari? Nej. Skotet till mig. Han har sån här strut. Jag hänger med pontar på skotet nu. Du har ju musik från den här tolkningen, Olle Ljungström-tolkningsplattan du är med också. Mm. Mm. Vad tycker du om honom och hans Olle är en stor favorit. Jag har lyssnat väldigt mycket på honom. Så när jag fick förfrågan så tyckte jag bara att det var jättekul. Mm. Och det är en av mina favoritlåtar. Som och den heter? Kaffe och en cigarett. Då ska du få ta plats. Varsågod, ta plats. Tack för att du kom hit. Tack. Som sagt alltså.